Hej och välkomna till regnbågsfiske i Brostorps dammar. Det är Kristianstad Sportfiskeklubb som har hand om fisket i dammarna här. Det står lite regler så. Man får fiska till mörkrets inbrott nu på hösten här. Flygfiske med flyglina och fluga, inga upphängare. Spinnfiske, endast skedrag, jigg eller spinnare får användas. Inga andra fiskemetoder tillåtna, så inget mete och sånt alltså. Fiskekorten kostar 280 kronor. Man köper dem på ifiske.se. Och det som är bra här i Brostorp, det är att Kristianstad Sportfiskeklubb har förstått att det är bra om de som fiskar kan sätta tillbaks fisken. För det är inte alla som vill ta hem fisk. Ibland så har jag inte lust att stå och rensa fisk när jag har varit iväg och fiskat hela dagen. Och dessutom har man otur eller tur beroende på hur man ser det, så kan det ju vara så att när man har gjort 2 kast så har man fått sina 2 fiskar. Och får man då inte släppa tillbaks den andra fisken åtminstone, ja då skulle man behöva köpa nytt kort om det skulle vara så. Det är väl det som finns att vänta. Jag kommer att gå ett varv runt dammarna och fiska och ni hänger med. Och så får vi se om det blir någon fisk här. Mycket löv på ytan här som gör att det kanske fastnar skit på kroken. Flytande lina. När jag kommer till ett nytt vatten där jag varken känner till vilka områden som brukar vara bäst eller vilka flugor som brukar vara bäst, så väljer jag bara en av mina favoritflugor och börjar fiska. Samtidigt håller jag utkik efter fisk i rörelse, till exempel vakande fisk eller andra tecken på aktivitet. Här känner jag något i första kastet. Om ni håller koll på linan så ser ni hur den sträcks upp. Var det fisk eller var det som det fastnar i botten direkt där? Och medan vi väntar på första fisken så skulle jag uppskatta om ni trycker tummen upp och prenumererar på kanalen. Håll koll på linan här när fisken sträcker den. Det var nog fisk. Andra kastet. Då var det nog fisk jag kände i första också. Sen gillar ju inte jag att drilla på. Jag vill ju ha dem på rullen. Andra kastet hade antagligen hugg i första kastet också. Så här verkar ju vara fisk. Vi släpper i denna här. Det var alltså den lilla flugan som gav fisken. Och för mig den heter Cat's Whiskers. Det är min kompis Stefan, en av hans favoriter. Och är det en favorit för honom så är det en favorit för mig. För att jag känner inte till någon som är bättre på sånt här fisk än vad han är. Brostorp består av 2 dammar kan man säga. Detta är då den lägre dammen och jag börjar i den änden där längre bort. Och sen tar den slut här och så är det en som är lite högre. Jag ser det rinner in vatten där borta från ett rör, så den måste vara något högre, den dammen. Så nu är vi ute i en annan del av den lägre dammen. Så ser om det står några firar här då. En sak som jag redan har upptäckt som jag tycker är jätteskön med Brostorp, det är att den ligger liksom så avsides. Det är en väg där uppe men det är väldigt lite trafik på den. Vissa av våra regnbågsdammar här i Skåne ligger ju liksom in till motorvägar eller in till större vägar där det hela tiden kommer bilar och stör. Här är jag bara. Nu har jag fördelen att vara här på en måndag också. Så att jag är helt själv för tillfället. Det är ganska varmt i luften faktiskt. Och mycket blåsigt. Så det är också en sån grej som är bra här. Det ligger skyddat, så även om det blåser starka vindar, det är liksom så 14 meter per sekund i byarna enligt prognosen, så funkar det alldeles utmärkt att fiska här. Blad.
som sagt, höstfiske med flyga, ja, med allting, med mete också för den delen när det ligger mycket skit på ytan. Jag ska pröva en streaking caddies. Och se om det är så att man kan få upp dem och ta på ytan. Det är ju coolt om man kan det. Det har varit fisk uppe där 2 gånger. Jag var nog uppe och titta kanske. När man ser det så här i efterhand så är det ju tydligt att det är en fisk som inspekterar flugan och som sen simmar undan. Så, nu har jag kommit till andra änden av den lägre dammen. Och så är han vall in till den högre dammen här. Men här är faktiskt ser ut som en parkering. Och så är här information här också med hur man kan betala, hur dammarna ligger och så vidare. Och sen är det faktiskt så att ni tittar här. Så är det med tak och bord. Så skulle man vara här när det är dåligt väder så finns det att få tag i tak över huvudet. Här bak har vi rensbord. Rensbord med tak över huvudet, soptunna till fiskrens. Och det är ju så väl då. Det enda som inte sköts här det är han som har hand om att kratta löven. Han ser inte ut att ha gjort sitt jobb riktigt här. Jag fiskar vidare och ser om jag kan lyckas knipa någon till här. Jag testar en stund till i den nedre dammen, sedan är det dags för den övre dammen. Så, nu har jag tagit mig upp till den övre dammen. Utloppet från den övre dammen är där, rinner ner i den lägre dammen. Jag har ingen aning om de släpper lika mycket fisk i båda dammarna eller hur de gör. Men vi får väl se helt enkelt. I den övre dammen finns flera fina bryggor som gör att man får fritt kastfält med flugspöet. Och jag testar ett par av de bryggorna. Nu ska jag se här om det kan hända något ute på denna bryggan. Då får vi se här. Det är ju ytterligare några. Det är en brygga där jag inte har testat. Och det är en brygga där och en där och en där. Så här är lite olika bryggor att testa från. Men det händer inte så mycket här. Jag ser en och annan som hoppar och plaskar till. Men i denna dammen blåser det betydligt mer. Och i och med det skog runt om så virvlar det. Så en kommer det från ena hållet och en från det andra. Så det är svårt att fiska ordentligt tycker jag. Nej, så efter en bra början med fisk i första och andra kastet, eller i andra kastet där, så har det känts lite segare. Jag har inte haft någonting till. Här vid övre dammen finns även ett vindskydd med grillplats om man nu önskar att grilla. Annars kan man bara käka sina mackor här som jag gör. Men jag ser inga fler fiskar och har inga indikationer på fisk i den övre dammen. Så jag beslutar mig för att gå ner till den lägre dammen igen eftersom där ju var en del aktivitet i början i alla fall. Jag tycker ofta att det är så att om det är fisk i ett område så är det ofta flera fiskar i det området. Och nu på hösten när dagarna är korta så vill jag lägga de sista 1,5 timmarna där jag vet att det finns fisk. Det verkar vara mest aktivitet här i denna änden av dammen. Och det var här jag fick. Nej, jag börjar ju här borta på ett par 20 meter bort. Och fan kan jag ha sån tur så att första kastet och andra kastet så är det en fisk som vill äta precis framför mig och sen ingenting. Eftersom jag sett flera fiskar uppe i ytan så testar jag återigen att släpa hem en streaking caddies på ytan. Och här ser jag plogen från fisken som kommer bakifrån och sörplar i sig flugan. Kom den.
även har vi här. Satt den. Så blir det hem till stekpannan. Äntligen fick jag lite medgång här. Så kör vi på en stund till. Vet inte vad det är som triggar dem till hugg och inte. Jag får dålig koll på det. Känns som att det bara är en slump om jag får dem att ta. Två fiskar upp här nu. Nej. Så nu jag tappade den. Ja, det jag sätter på var en liten haröra tror jag den heter. Vet inte om den heter så, men den ser ut som en sån. Jag har haft 2 napp på denna och ingen har fastnat. Varför? Men jag hinner faktiskt missa ännu ett napp innan regnet kommer och jag bestämmer mig för att packa ihop. Varför får jag inte dem? Nej. Jag har testat flera andra regnbågsvatten tidigare och ni kanske vill kolla in den spellistan och se de videorna här. Annars tar ni den videon som dyker upp här. Det blev 2 regnbågar, en i andra kastet och sen en här nu när jag kom över på denna sidan. Men det ligger fint och är man lite skickligare än vad jag är så kan man säkert ha trevligt fiske här. Det verkar ju finnas en del fisk i sjön här. Så jag tackar för att ni har tittat idag. Hej!